Det är du. Ja. Kul att se ni bor. Hej Laila. Danilo, var ju du här? Ja, men ingen flytt utan pizza tänkte jag. Oh. Oj. Är det vegetariskt? Ja. Har du sett våran logga? Vad är det för något? Berätta. Det är en inomhusbalkong kan man säga. Okej. Okay.